Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så ska vi planera min bullet journal återigen som vi gör varje månad. Och nu ska vi ju planera för februari. Alltså vart tar tiden vägen? Det känns liksom som att det var igår, det var julafton och igår det var nyår liksom. Nej. Nu börjar närma sig februari. Och det börjar närma sig min födelsedag, jag fyller 20 år. Jag uppskattar ju liksom när det känns som att tiden går snabbt liksom. Speciellt nu när man är i en pandemi, alltså tiden får jättegärna gå snabbt. Jag klagar verkligen inte på det liksom. Men vad jag verkligen nu känner att jag ser fram emot, det är att det ska bli ljusare. Alltså det är väl det alla ser fram emot egentligen. Och jag känner verkligen nu under dagarna att man börjar känna av och märka av det liksom. Men vi alla vet ju vad februari är för månad. Alla hjärtans dag har vi kärlek. Woohoo! Oavsett liksom ifall man har en partner eller inte, så kan man ju verkligen göra någonting riktigt mysigt på alla hjärtans dag. Nu tyvärr så kan man ju liksom inte gå ut och äta så. Men vad man kan göra är liksom att man köper med mat för att fortfarande stötta restauranger och sådär. Det brukar vi göra generellt liksom på helgen, att man kan köpa med mat från något ställe och sådär. Så kan man bara göra någon mysig middag utav det hemma. Så vi får se lite vad vi ska göra nu på alla hjärtans dag. Jag tror att Carl tyvärr jobbar just på alla hjärtans dag, så vi får nog fira det kanske dagen innan eller någonting. Men är det så att man är själv så kan man vara med någon kompis. Och är man liksom inte i ett förhållande kan man verkligen liksom ha det som en dag att fokusera på att tänka på ens kärlek till en själv och liksom self-love, det som jag pratar om så mycket. Att älska sig själv och göra någonting som får en att må bra och får en att bli glad. En spa-kväll för 17. That's a great tip. Ja, nu ska vi inte babbla vidare om alla hjärtans dag, men ja, jag har en tanke på vad jag ska ge Carl i alla hjärtans dag present. Han är dock på andra sidan väggen, så jag vill inte att han ska höra. Men som ni då förstår så ville jag då göra ett tema för den här månaden som har med alla hjärtans dag att göra. Så jag ville liksom ha ett färgglatt, pastelligt tema. Men ändå att det är liksom mycket hjärtan och så. Jag ska inte bubbla på för mycket nu, för jag känner att jag lätt kan göra det i de här videosarna. Så jag tycker helt enkelt att vi tar då sätter igång helt enkelt och planera. Så för första uppslaget, vi har framsidan, you know the drill. På höger sida så har jag då sketchat ut massa hjärtan. Och just för det här med de här hjärtarna på den här framsidan fick jag inspiration från en hemsida som heter It's Made. Jag har inte känt till den innan, men det verkar som att hon håller på lite med bullet journal. Och då hade hon gjort just den högra sidan och jag tyckte att det var så fint så att jag behövde göra det själv. Okej. Alla de här hjärtorna i olika pastellfärger. Och jag får alltid mycket frågor om mina pennor, vart de är ifrån. De här färgpennorna jag använder, de är från Tombow Brush Pens. Jättebra är de, de blöder inte igenom papperna. Och jag skrev februari skrivstil. Och sen så tog jag en röd penna och skrev lite olika ord på varje hjärta. Så som it's Feb, XOXO, be mine, hugs, plan with me, kiss kiss och så vidare. Jag såg att hon gjorde det på sina hjärtan och jag tyckte att det var så fint. På vänster sida har jag skrivit ett quote som jag hittade när jag bläddrade runt lite för inspiration. För liksom såna här kärleksteman. Istället för att använda typ rött och sådana som den personen gjorde, så tog jag och använde pastellfärger så som jag gjorde på den högra sidan, så att allting hänger ihop. Och det står ju då: do what you love, love what you do. Så har vi på vänstra sidan min monthly overview. Här så failade jag lite granna. Det skulle varit 4 rader men jag råkade göra 5 rader. Shit happens, så ni får hålla koll på det och tänka på det när ni gör er monthly overview. Men utöver att jag failade så var det en väldigt enkel sida att göra. Jag använde min rosa Tombow-penna för att rita ut detta. Och varje box är 3x7 prickar. Och i bakgrunden så ritade jag ut hjärtan liksom. Och fyllde i dem i pastellfärger liksom för att få in temat här med. Thank you.
sidan så har jag min self-care tracker som jag började med förra månaden. Och som ni märker så hänger den här fonten med på uppslaget. Jag vet inte typ vad den här fonten heter, men jag tyckte att den var väldigt fin. Den som var i kärlekskotet på framsidan. Så den har jag tagit med mig nu under den här månadsspreaden. Men för den här kalendern som jag sketchat ut här så är boxarna 3x3 prickar. Och där nere på sidan så ritar jag ut en ruta där jag då kommer fylla i alla de här self-care-aktiviteterna. Och de kan man verkligen anpassa hur man vill ha dem. Men om ni undrar över vad för aktiviteter man kan göra så kan ni kolla min januari bullet journal-video. För i beskrivningen där så skriver jag ut alla aktiviteter som jag valde. För nästa uppslag så har vi på vänstra sidan mood tracker. Och när jag då bläddrade runt för att hitta inspiration på nätet så såg jag att det var väldigt många som gjorde en sån här burk med hjärtan i som man sen då fyller i varje dag. Jag tyckte att det var så himla fint och jag tror verkligen att det här kommer bli magiskt sen när man har fyllt i alla de här hjärtana. Och det här var en väldigt enkel sida att göra. Och jag valde ut 4 stycken pastellfärger då för att fylla i olika moodsen helt enkelt. Högra sidan så har jag nu återigen ändrat titel på den här sidan. Först kallade jag det Highlights of the Day, sen så gick jag över till Gratitudes of the Day och nu har jag gått över till One Line a Day. För jag har upplevt att jag har börjat göra det lite mer som en dagbok, att jag skriver vad jag typ har gjort under dagen och sådär. Och inte bara liksom vad jag är tacksam över för dagen. Så att One Line a Day, lite svävande, jag kan välja lite vad jag vill skriva varje dag helt enkelt. Och just det, nu kom jag ju på i efterhand här att jag inte skrev ut alla nummer vid sidan av där, längs kanten där. Det skulle jag ha gjort, så det ska jag göra i efterhand. Lätt hänt, lätt hänt. Och för det sista uppslaget jag ska visa er idag så har vi då Weekly Spread. Och för det här uppslaget fick jag också inspiration från It's Made. Men jag valde då att istället för att köra en svart penna att rita ut de här dagarna, om man ska säga, så använde jag en rosa istället för att få in lite mer färg. Men jag gjorde helt enkelt 3 stycken kolumner per sida. Den sista kolumnen är uppdelad i 2 för det är helgen, där det inte brukar hända jättemycket. Så jag valde att göra så denna gången. Och så ritade jag ett hjärta där uppe på varje kolumn och skrev ut datumet helt enkelt. Och så färgade jag i alla hjärtan i färgglada färger. Jag skrev även ut februari i kalligrafi på vänstra sidan. Och även en sån här liten minikalender. Jag tycker de är roliga för då kan man stryka över vilken vecka man är på. Så nu strök jag över med lila på första veckan helt enkelt för februari. Och sen där uppe på högra sidan så gjorde jag en liten kolumn med to do. Och där kan jag då skriva ut saker jag behöver få gjort den här veckan. Men jag vet än inte vilken specifik dag jag ska göra det på. Det var min februari månad. Alltså, visst blev det fint. Jag tycker verkligen att allting så här hänger ihop tillsammans med färgerna och att ja men vad heter det? Fonterna typ i med titlarna, att det hänger ihop på sidorna. Pastell, färgglatt, kärlek. Så fint. Ta jättegärna och kommentera här nere vad ni ska göra för tema för eran februari månad. Jag är superduper nyfiken. Det var någon tjej som skrev till mig på Instagram och tipsade för hon höll på att göra ett skidtema. Och det tyckte jag var verkligen roligt för det passar ju bra med typ sportlov. Eller har man sportlov i februari? Ja visst har man det. Åka skidor och sådär, då kanske man inte kan göra det i och med pandemin. Då kan man rita ut det i sin bullet journal men inte leva ut det. Sorgligt men sant. Men tryck gärna tummen upp om ni tyckte om den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej!
Hejdå!